Ja, update. André har rasat. Jag är bakfull och hungrig. Det är ingen bra då, inte mer inne. Ja, du som stängde av det. Hejsant! Du är tillbaka från Bosnien. Det var en liten kort video eftersom det var inte läge att filma så mycket därifrån. Men i alla fall, direkt från Bosnien, sitter i en bil med Mering och gänget. Häst och biljaga i sitt esse, eller vad man säger. Jag kom direkt in på en resa här med grabbarna. Vi ska köpa en 740 till André. Är du taggad eller? Ja. Är du taggad? Ja, är taggad. Är du lite taggad? Lägga ströge. Lägga ströge, va? Jag är också lite taggad. Är vi i Heby? Nej, vi är Sala, bror. Vi är Sala, just det. Det stod ju fan nyss. Supersnälla, silverstala. Ja, nej, så vi ska till Heby och köpa, kolla upp i alla fall på 740, se vad, hur den mår och om det blir ett köp eller inte, men... Jag är nyfiken på hur den luktar. Ja, så här gammalt BMW-läder. Luktar det? Luktar svin. God. Luktar den poppy? Alltså, luktar den cigarett? Det sitter 8 poppy, ser du. Nej. Det är lite längre, va? Jag hoppas att det satt inte på alla bilder, va? Det känns kul att komma tillbaka direkt och bara sätta sin bil och köpa bil direkt. Inte till mig då, men ändå. Var med i ett bilköp, det är alltid kul. Så vi hör av oss senare. Har ni saknat mig förresten? Nej. Fittet. Ja, fittet. Du har aldrig sagt. Jag saknar dig när jag är med dig till och med. Wow. Det där var ju... Din nivå, bror. Sitter i Merings nya Audi. Ströget går liksom. Har liksom... panel här, vi kan välja värme hur bäst jag vill. Har en ventilation där. Har en sån här djuret. Häst. Djuret. Är den grön? Ja. Cool. Han ser ju bra ut. Faktiskt. Han ser inte ut att ha någon rost. Det är lite ytrost. Jerkes nödig. Morsan är också här på mig. Åh, djuret. Nej, det luktar. Ja, kiss. Kommer ut. 1 minute to go and we are arriving at the 7-4s. Fan, här ska vi ströga 740. Ja. Ska fan köpa. Förstår du hur mycket han slabbar på den här vägen? Ja. Den kommer helt sönderblästrad under. Jag ska köpa MK18. Får du säkert? MK22. Ja. 7-4s. Det är fasen. Första intrycket. Djuret. Vilken skönhet. Det känns som att jag har sett den där bilen förut. Det ser som vilken folkrisbil. Ja, okej då. Du har en poäng. Ströget måste alltid gå, André. Oavsett om man använder den eller inte. Alltså soft close. Helvete vad stort. Direktör von Mering. Sitter i stolen här. Det här är en sån här kvalitetskänsla. Ja, när det så här går upp sakta, ja. Ja. Du har rätt i. Den här blir stulen imorgon. Felix, who the fuck are you, man? Ja, exakt. Exakt. Kolla, jag är chaufför, meningen direktör, vad är direktör, vad är det? Jag ska bara slå på min stol så där, ta fram min fax här, vänta. Ja, just det. Eller kanske tända en cig. Jag vet inte, jag har inte bestämt en cigar. En cigar? Jag har inte bestämt mig. Ställa upp ett gummisglas i mugghållaren som inte finns. Bror, det exakt. Finns. Dubbla gummisglas till mig. till dig. Kugnäck. Kugnäck. Kugnäckisk. Vad finns det mer för fashion? Jag vet inte hur mycket utrustning Felix hade i sin. Men det finns sån här. Hur ska jag veta? Ja, den funkar inte nu, kugen. Dra. Fan, du blev våldsam att åka till banken. Du är bättre när du bor i Sverige. Du är trevlig och frisk. Tack Luca. Den här är justerbar sån här. Den är så tyst. Det är väl det som är grejen med den här. Ja, egentligen. Men egentligen inte för oss. Återigen ser bra då. Häst. För det var... Yes, horse. Yes, horse. Mumbling Swedish. Justerbar ratt. 1000 knappar här.
Det är bärs med den här. Så dina förkortningar. Sedde. Vad var det mer? Sedan, det är Sedde. Enligt mer. Jag gillar det var lite så här. Driftbärs, DB. Jag gillar att göra så dåliga förkortningar. Dåliga. Det här är ganska sjukt. Man måste trycka fram för att den ska gå bak. Ja, nu är det inte ens där. Det är ingen som vet lite hur man gör. Ja, den är ganska konstig. Vänta, man kan göra såhär. Nu. Sådär. Man, nej, man måste ta det lugnt. Då går den tillbaka. Du tar lek på den så den inte slutar fungera. Häst. Bror, va? Det här är också bad. Those rainy days. Ja, jag ska ha brukningskrig på vägen hem. Det är den där jag kan vinna. Ja. Race. Nu är det fan mat. Bra, bra, bra. Det var roligt om du sa nu. Det går bara tanka 15 liter. Ja, men det är bra. Har du något mer vi kan klaga på så vi kan hålla lite sen? Nej då. Det är en toppsjuk. Beren kommer att hitta någonting. Jag tror att någon har kört på en vattenbuffen, annars är det ju. 40 olika inställningar. Nu ska vi åka 7 färs. 740. 7 serie. Hjulet. Fett bra rims. Nej, det gick bra. Smutt. Smutt. Trevlig kille. Skittrevlig kille. Ja. Är du nöjd? Jag är nöjd. Jag tycker också nöjd. AC'n funkar, det är nog min bästa. Annars hade jag inte så åkt med dig. Då hade du fått åka själv. Jag tycker häst. Ett på djuret. Jag ser ingenting. Ta något tag innan man väljer sig alla. Alla gadgets. Finesse. Ja. Älskar gammal så här. Gamla gadgets. Alltså så här. Hur det var förr. Men det var så jävla lyxigt förr. Jag tar en sån här bild elegant. Den här är väldigt elegant. Ja, nu utmanar det ju. Power! Fan, jag borde sett mig den bak. Direktör. Alla har ju sett Felix videon när han snackar om sin 7-serie. Så det är ju ingen nytt. Är den det? Den här är bättre. Varför? För att det är min. Ja, ah, okej. Okay. Det enda som inte funkar, det är väl den här. Den låter konstigt. Men annars så funkar det. En dålig ABS-givare. En dålig ABS-givare, just det. Annars är allting okej. Okay. Ja. Vad fan gör de här? Jag vet inte. What? Alla kör jättesakta. Det är inget på vägen eller någonting. What the fuck? Ah, ja. Update. André har rasat. Vi måste boxera hem. Jävla växellådor, dåligt. Fy fan vad tråkigt alltså. Yes guys, man! Nej, allt går smutt fan. Det finns inget att säga. Inga missljud, ingenting. Man åker fett skönt. Alltså fett skönt. När jag säger fett skönt, jag menar fett skönt. Man åker bättre än Merings Audi. Tyvärr. Men Mering vet själv om det. Alltså, smutt som fan. Jag saknar... Jag har sagt det flera gånger, mening. Jag saknar min E39 när jag åker den här. Men det är nästan exakt samma här. Man åker så smutt. Nej, det är inte nästan exakt samma. Det här är coolt. Min var också cool. La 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 la. Bokpaus. Man hör inte vad jag säger. Men, ja. Jag tycker bra. Startar inte. Nej. Fittigt. Fan vad fittigt. Vänta då. Hopp! Boxeringsugglan! Startar den inte? Nej. Men har ni suttit och lekt bort allt batteri eller? Nej. Släck alla lampor och stäng alla effekter. Men vad fan, vi har inte lekt någonting. Va? Vi har inte lekt någonting. Du har PI. Ja. Du har båten på bromsen. Ja. Nu då? Den går inte ens råd.
Den har varit skitbra. Ska stänga den så. Eller har Polen hoppat loss? Alltså han värjer, hur kan den ha gått loss? Hade oj, jobb. Han gillar farsans företag, det är en bra grej. Ja, han har ju ström. Det är sög. Det värsta med det här är att det är fucking automat. Man kan inte jumpstarta skiten. Ska vi lämna den här och gå hem? Chill. Chill, ska vi ringa snubben eller? André, ring snubben. Man kanske vet vad det är med. Alltså jag ögade det så fan. Startmotorn. Eftersom man inte ens snackar. Oh. Tittar den på den här jävla. Åh, vad jobbigt. Det var du som stängde av, det tror jag inte. Alltså. Det är inte så att du måste ta ut nyckeln och låsa upp den då? Eller? Ja, gör det. Sitt kvar bild. Jävla, vi spelar faktiskt. Ja, det var det. Inte kul. Inte kul. Den har alltså batteri. Den har allt. Eller vad säger jag? Det är ett bra batteri. Men den rör sig inte ens. Startmotorn rör sig inte. Den är helt död. Så vi tror att det är startmotorn. Vi har dragit bort minuspolen och sen satt tillbaka och vi har testat. Vi har kollat säkringar. We don't know. Vi kan göra så här som de här gör, singing car, vad heter det? Carpool. Hur fan går den där när de gör så här? Ett, två, tre. Lä, va? Du får inte veta. La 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 la. The spirit is up, but the car is not. Alltså hade inte jag stängt av bilen då hade vi fake varit hemma. Nej, det hade vi inte alls. Det här suger. Jag är bakfull och hungrig. Jag är jättehungrig. Då säger jag pollen. Det är ingen bra dag att äta mer innan. Det är ingen bra dag att heta André heller. Förlåt, men det tyckte jag var självklart. Det är det väl aldrig. Det blir jävligt varmt. Kan du starta sitt påse? Det är inte kul längre. Beam survival. Bear Grylls, and starring Kevin. Extreme survival. Nej, snorkollage snart till. Han där! Öppna munnen! Bä! I come back, han säger. Vi ska pröva knacka på start motor and see what it does. Om det gör någonting eller inte. Känns inte så jävla safe att hissa en fucking 7-serie med den här jävla grejen. Kom. Jag och Mering filmade ju inte det här. Men Mering tog ju faktiskt boxeringsugglan. Det var som att Mering visste att det här skulle hända. Det var helt sjukt. Visa. Det här är inte fake. Vi har inte fejkat någonting. De vet inte om det. De inte att vi har någon. Nej. Det är exakt. De vet inte som vi har. Fett fin. Ja. Bering tog den innan. Alltså. Åh. Ströget. Det är faktiskt ganska sjukt. Ja, fräsch. Fälg fast fult. Jävligt fräsch, André. Vad hittar du den där? Låt den här eller? Jävligt proffer på de här räckorna. Ja. Det där känns inte så. Ja. Jag är så orolig. Jag vill inte under här. Det är jobbigt att gå domkraften går sönder. Det har inget till. Jag kan köra. Nej, jag orkar inte kolla. Nej, du har för ny bil. Där är det såhär, luftkompressor. Eller det. En manual labor. Ta på den här. Åh, race. Fyll håll du. Det är verkligen inte mysigt. Sluta med magen. Ja, tjena, det är bara stav här. Vad tycker du, Sander? Va? Är inte André skaffat på sådana här fast i bostongrön färg? Fan, vad snabb du är. Nice. Love bad bitches, that my fucking problem. But it kinda is my problem. Because I want home.
You don't want hepatitis? Yes, I get the whole alphabet of hepatitis. A, B, C, you name it. There's and, nothing to get here. And herpes. Yeah, approximately. Är det uppe till vänster då? Nej. Jo, det har sett så här kan. What the fuck? Knackeliknack. Din jävla guru. Stäng av mig, jag stänger av. What? What the fuck? Han knackar bara på den. Glöm inte att ta bort det där, nu. Hej Kevin, din jävla stöd alltså. Jag har häst mer än oss, så det hinner vi fan. Hej, vad sjukt. Ah, ja, djuret. Det där var det sjukaste. Jag trodde aldrig jag filmade. Jag tänkte inte filma det där. Var det bara knack eller? Han knackade typ 3 gånger, ja. Sen gick han och startade. Jag vet att folk har skrivit det typ. Han knackade på startmotorn. Ja. Jag har aldrig trott att det skulle... Att det ska göra så skillnad liksom. Jag trodde det där var kört. Fan, vad skönt att han går. Åh, oh my god. Ja, ah, du stänger aldrig med av den. Eller jo, vi måste käka också. Men han ska stå. Stå på tomgång. Han ska stå hela natten. Jag ska lägga strög i mat. Du får ju fixa något så här så du kan låsa medan den är på och sen gå därifrån. Djuret. Nej, props till Kevin alltså. Shit, vilken krigare. Åh, fy fan vad skönt. Okej, okay. Det där var faktiskt skönt. Dags att byta startmotor. Jag trodde aldrig det här skulle funka. Jag vet också, exakt som du säger, att det är fett många som pratar om att man ska knacka på startmotorn. Jag har aldrig trott att det skulle göra sån skillnad. Alltså, aldrig. Från och med nu ska jag bara stänga av på jobbet. Ovanför är det mycket i gropen. Oh shit. Ah, ja, djuret. Oh fuck, oh, ja, nu drar vi ajter. Fan, vi är fett hungriga. Hefe! Hur mår du? Pollenallergiker. Polska allergisk. Pollen är fastnad nu i min svindyra t-shirt. Ser den ögon. Vilket av dem? Jag kan bara öppna ett i taget. Något palfrit. Shit, palfrit. Nu kommer jag nysa. Åh, har de våtservetter här? Det luktar fan vinäger. Det känns som vinäger i mina ögon. Ättika menar jag. Ättika. Men lägg av då! Han tar fönsterrengöring och sniter sig. Men vad ska jag ta då? Din tröja? Du kan ta din, du har redan börjat. Det är säkert redan 3 kilo snor i den tröjan. Det är det jag menar. Eller den souvenir här. Det här, ni ska få en jordgubbshake också. Ja. Tänk ett nej. Please, I want to come home, sir. At last. Vi tog oss hem. Vi har käkat, vi är matkoma, jag vill sova. Den här bilen är så fucking skön. Finally home. Trots allt. Jidder. Bara lite jidder. Bara pyttelite. Lite kul ändå att jag precis sa... Precis innan allt det där hände så sa jag... Åh, den där rastan, det funkar inte. Sen låtsades som att vi hade stannat för att bilen hade stannat. Och sen startar det inte. Så vad fan är oddsen ändå? Och jag bara, nej, den här går aldrig sönder. Det kändes verkligen pålitligt. Alltså så, bara, fan, allt funkar typ. Sen bara, nej. Ah, ja. Tack för att ni kollade. Prenumerera och likea. Och kommentera, vad ska du kommentera, André? Om de gillar bilen eller inte. Ska jag sälja den? Ska jag sänka den? Ska jag höja den? Ska jag höja den? Och offroad 740. Fan vad häst. Ja, men skriv vad du vill. Men du kan ju berätta vad du vill göra med den. Jag vill åka lågt. Han vill åka lågt och feta fälgar. Tonade rutor alla, eller hur? Alla. Alla tonade rutor. Alla som finns i hela stan. Vi har snackat om det fett mycket. Den går så tyst. Men det hade ju varit nice om den mullrade lite mer där bak. Bara lite grann. Så här, och det, men så här, det tar ju emot för att den ändå... Det känns fel att kapa i originalsystemet när det är rent, alltså helt fint. När det är fint, exakt. När det är så här jättetyst och så. Men vi får se vad som händer. Det kommer säkert åka av någon förr eller senare. Vänta tills imorgon. Ja, exakt. Det är André som äger bilen. Det brukar bli så. Ja. Men tack för att ni kollade. Så hörs vi.